påverkan på hans vlogg. Det är lite konstigt uppstapna vlogg nu. För jag snurrar nu ett badrum, i min baddräkt och allt. Men för idag så ska jag börja med förberedelserna inför balen. Och då menar jag inte på skor, på klänning, öringen eller annat. För det har jag köpt, det är inte det jag menar. Jag menar raka benen, brunt av sol. Så jag ska göra idag lite silverblond blondspray. Det här har jag köpt på Hemköp för 50, 60, 70 kronor ungefär. Vilka mer butiker det finns, men Hemköp finns alltid på i alla fall, har funnits i flera år. Så här ställer den ut, och det är de blondspray som ska göra håret blondare utan någon färgning eller så. Klart det sitter på håret, men det är inte samma effekt. Jag har massor kvar, jag fick använda den utomlands. Jag använde den när jag var i Israel och så vidare, eller i Intras. Men ja, nu ska jag bara spraya i utväxten, för det är det som är viktigast. Enligt min mening. Det här ska jag nu gå runt med resterande 10 vakna timmar idag. Och sen så ska jag kanske spraya lite imorgon också. Det var så lite kvar i flaskan. Och så sätter jag ut det imorgon när jag duschar. Men nu tänker jag inte gå runt med det här håret. Kolla här. Det här tänker jag inte gå runt med. Never mind. Eller så här, never in life. Så jag borstar bak det och gör en tofs. Nu är jag hemma hos Linnea och väl på hela klassen, lalala. Det är sådana här skyltar som vi ska ge ut på skolavslutningen. Vi har klassens hjärna, klassens svärmorsdröm, klassens dolda, klassens random, klassens allvarliga. Okej, okay, hoppas att du blir arg. Klassens kämpe, klassens lyckopiller, klassens perfekta, klassens kreativa och klassens musikant. Och så har vi här också, vänta. Klassens slisk. Vad ska vi göra? Någon mer nu, vi har en kvar till. Eller så alltså, vi har här lite tallrikar och sånt, men här ska vi göra på tisdag. Men så har vi en till som vi liksom har förberett. Vem ska vi göra då? Hej, Charlie! Hej! Klassens dolda pedofil. Dolda pedo fail. Stackars honom. Mm. Nu har Linnea spraytan tjej på kaos här och säger att hon ska komma klart 23. Hon säger att 23 eller imorgon. Jag sa bara, alltså jag blir typ såhär arg. Jag måste bli idag, annars ingen alls. Now my children see you in the driving also from up with the farm for sale. Förlåt, jag är ju så negativ, jag har mina anledningar. Varför är du så arg, Linnea? Min jävla spraytan tjej kan gå och dö. Jag berättade ju för er igår vloggen att vi slåkade på spraytan i stan. Det blev inte av. Och sen så idag så blev det inte heller av. Jag här. Nu alltså hon kommer komma klockan 11 och kommer hon dyka upp. Hon kanske inte kommer upp. Och då kommer jag bara. Alltså 11 på natten. Nej, men alltså jag känner bara först väntar vi. Hon gör mig spraytan. Sen kommer hon vara mystisk bort och då behöver ingen säga någonting. That's what girls like. Kompis, musikens drottningar tar över en vi ska på imorgon. Då har ni blivit chansen att finna konsertbiljetter för att se Rihanna, Beyoncé och Selena Gomez. Ska du skicka bort? Är du sjuk i huvudet? Jag vet inte, jag tror att hon skojar. Man får illa med skräp på rumpa. Gör det. Snälla, den är så kul. Så skulle ni bort det, men jag skäms åt det. Nej. Vi drar bara ner tröja, vi struntar i det. Nu är vi fan på hela ska möta upp alla andra i klassen. Nej. Det var ju, vi försökte. Jag ska ta ut 6000. Det är snälla, filma inte! Nej, jag är inte smart att filma. Vi skriver nej, in. Gott. Nej, här. Hon har skrivit in 6000. Oj, nu ska jag in. Men, vad är minus? Vad är minus? Ta 5. Det borde ju funka. Nu får ni. Ja, det funkar! Vill du ha kvitto? Ja. Ja. Men ja. Tänk så får vi teckning. Vad menar du? Har inga pengar? Hallå, vänta, vi prövar ut hus. Men hallå, vad betyder det? Då provar vi ut 2000. Vi bröt mot reglerna att skriva in 5, så blir det faktiskt 5 och 2. Ja, jag tror att det funkar.
Det är, alltså det är lite kul om det inte funkar. Nu ligger vi min mamma som är i sig. Alltså vad gör vi då? Jag vet inte. Nej, ja men ja. Ja, vi måste ha det. Jag har inte kort, vad gör du? Vi tar ut 100 kronor och ser om det är den här i stöd. Det är den här som är stöd, men dess, jag har pengar på kortet. Snälla, jag är inte dum. Jag har inte video med 30 elever utan har pengar på kortet. Ja, hallå. Här, berätta. Jag ska spela klassen på bio och mat. Nej. Inte jag, men mitt kort. Här ska vi in. Det är min kärs kort som står för. Ja, det är klasspengarna. 200. Ta 200 i panik. Men vi ska se om det är den här i stöd. Ja, det är alltid. Jag tror det. Jag tror att det är den där. Jag hoppas det för din skull. Nej. Vi tar ut 200 åt gången. Nej, 200 åt gången. Ja. Så gör du det här 15 gånger i sjuka. Ja, vi måste. Vad har vi för val? 500. Jag prövar 500. Jag tror att dina pengar, vi har inte fått några pengar. Men de kommer. Andas nu, människor. Okej, in igen. Nu, vem håller på? Ja. Jag får hålla pengarna. Ha det lugnt. Du fick bättre än att ha 5000 lappar. Eller hur? Snälla. Ska vi berätta? Nu slutar jag ta emot pengar. Matilda save the day, hon tog ut 5000. Jävla tät du är. Yeah. Är det pinsamt att säga så kanske? Nej. Så nu har vi gett ut pengar till alla så alla kan gå och handla mat själva. Nu ska vi betala biobiljetter. Så ska vi äntligen få mätta våra magar. Förstår du att det här är det som du har sparat ihop? Det här är liksom jobbet för oss. Ska vi bara lägga det på klass? Fast kommer ju överföra till dig. Är det väl gods? Va? Ja. Nästa månad är det klass. Minus 8. Är det en största beställning du fått eller? Är det en största beställning? Way. Snacka många. Det slutar aldrig. Oh my god. What the fuck? 2 pers. Fast om alla 28, då tänker man alla 30 pers skulle vara. Nej, du måste här. Ja, men jag ser ju. Men du kan inte hålla upp den. Panik. Ja, nu blir det till att köpa lite middag. Fan vad hungrig jag är. Här har vi the tickets to the moon. Bio. Han verkar såhär social awkward typ. Alltså han lär upp såhär, han skriker på just med videos. Jag tror det handlar om, alltså det var ju också kul. Han var såhär osäker typ. Han har ju kommit ut. Han borde ju inte vara så osäker längre. Men det var så kul när vi satt där inne och jobbade. Skrev ju fel. Jag bara, hon har det jättejobbigt där hemma. Du bara, skrika syskon. Jag bara, skilda föräldrar. Jag bara, syskon som skriver. Jag bara, du vet när han sa att hon skulle sänka sig. Jag bara, hon har så jobbigt där hemma. Jag bara, syskon som skriker hela kvällen. Och hon bara, skilda föräldrar. Och jag bara, och min mamma skilsmässa, jag hade haft tid att plugga. Adis bara, men gud, så här gick inte alls på våra lögner. Man måste kunna ljuga lite för lite högre betyg, vad fan. Och sen när jag hade betyg med honom, han bara, hur gick det där matteprovet som du skulle göra? Han bara, du missade din hel A-poäng där igen, men du fick ganska många nya poäng. Så jag hade fått en massa C-poäng och A-poäng. Det är så jävla kaos. Simon, så jag dricker bio. Fett taggad. Alltså, oh my god. Har du sett den här filmen förut? Nej. Det var du på halsen. Tagit bort födelsemärken. Ja, nice. Jag måste filma Tottes nya tänder. Le! Va? Le perfekt till. Toppa inte så chansen igen. Jag klarar det här. Jag är mannen, du kom till min ort, jag svär. Fyra simpa. Och sen är det så jävla kallt att jag får överallt. Jag får lite panik. Vad jag ser. Jag var söt. 1, 2, 3. Hoppa mig! Okej, men jag väntar här på Linneas mamma, a.k.a. Kerstin, så ska vi smaka den här. Great nut. Visst var den god? Ja. Oh, fuck you, alla som säger den äcklig. Vilken var den då? Visst vilken det var. Jag skulle ju hellre med Bacca Matillas. Saltlakis. Ja, den är också god. Men alltså, du får erkänna att den är... Alltså, du säger bara att den är äcklig nu för att du ska stå fast vid din åsikt, men den var god. Att jag skulle kunna såhär smaka, men jag skulle aldrig lägga pengar på det. Jag gick in så hårt. Du flyger ner. Ja. Oh. I will stand by you for... Oh, jag har som en kampanj. Men det är okej, jag får den här. 1, 2, 3. Jävlar. Kan jag döpa den här vloggen till Matillas tampong flyger ut?
och bio. Det här är tydligen en del av att ungdom, eller barn, att köra traktor. Visst man gör det. Matilda har, det här är Matildas barn då. Aldrig hört talas om. Håll i mina händer. Jag ska bara veta hur dålig stämning det börjar bli nu här. Mm. Fy fan. Alltså, nej. Jag har inga ord till den här tjejen. Nyss sa hon, vilken jävla råtta. Jag pissar på er. Men alltså, vad är det för människa som kan göra så mot en annan människa? Lova en sak och inte håller det. Ska man ligga här vid typ... vadå, typ 11:30? Så kommer hon trippa in och spraya mig 11:30. Nej, det är ju helt sent. Alltså, det är med att hon sprayade sig igår. Och så det är idag klockan 3 och så idag klockan 5. Alltså, det har bara skjutit upp. Och hon svarar inte ens på min fasta, liksom. Jävla idiot. Va? Hon bara, gör som du vill, men jag har provat ringa igen. Jag har provat att ringa, ingen svarar. Känns bara patetiskt. Hon är ej värdig. Bättre låta arrangören ta det. Detta med dem och se om de kan... generera något gott ur detta skit. Kompensation typ eller något. Mm. Vem är arrangören då? Eller så här, är det företaget eller vad? Chefen. Mm. Men kan du inte säga så här, kan jag få hennes nummer? Så en, som hon svarar inte. Ja, men det kanske är för att hon ser att det är det. Ja, du kan ju prova i alla fall. Sen om du ringer så här. Men hon kommer ju inte, hon kommer, det är inte så att hon kommer komma bara för att jag ringer. Jo. Du kan ringa och höra. Tänk om hon bara, jag är på väg. Eller att hon bara, nej, förlåt, det är inget. Nej. Så svarar hon inte alls. Men då har jag i alla fall försökt. Ja, eller hur? Alltså, oh my god, du anar inte hur sur jag är. Gud, jag vill bara, alltså jag gråter för att jag är så sur.